Detta är Riddarsalen. Det som ska bli en ny flott konsertsal med plats till över 400 människor. Och det är denna salen som gör att man kan gå igång med en ny kammermusikfestival här i Rosendal. Jag syns den är väldigt flott allerede. Det är liksom katedralsaktig stämning här på formen på